parallelt med tilt så har det kommet en prosedyre. Skilt fra hverandre, men enda henger det veldig godt sammen. For det henger sammen med vår respons. Og det en dogmaprosedyre som overordnet, som gjelder for alle klinikker og avdelinger. Stemmer ikke det, Kristian? Ja. Og for dem som vil skrive opp nummer og lese mer i detalj om det, så det det. Og den går åt hur man skal kommunisere med oss og andre intermediære og intensivavdelinger her på UNN. Først bare en sånn definisjon. Hva en intermediærenhet? Det her tatt ifra en veiviser som holder på å skrives nasjonalt, enda ikke godkjent, men som går ut på å si at har du organsvikt, trenger du bedre eller mer advansert overvakning og pleie, eller observasjon for pasienter med akutt alvorlige tilstand, så hører du hjemme på en intermediæravdeling. Det betyr at du må ikke ha fallert og kjørt inn i Trendelburgs leie og systolisk blodtrykk i 70 for å få plass på en intermediæravdeling. En observasjon for noe akutt gjør det så der. Og så er jo intensivenhet, og det spesialutdannet personal, teknisk utstyr med svikt i ett eller flere organer. System. Så det pasienter som ni mener hör hemma i någon av de två, så säger proceduren detta. Den säger att läge på sängepost kontaktar antingen HLA-vakt om man tänker att patienten ska ligga på MIA eller intensivläge där som patienten ska ligga på intensiv eller uppvakning. Anestesiläge. Och då jag skriver intensivvakten för att den kontakten som gäller både vid tilt och vid detta är alltså primärvakt 2 som är den mest erfarna och närspecialisten eller specialisten. Till forskel från när ni ska mälla till en operation där det är primärvakten. Och är det sån och den här punkten är väldigt viktig. Och ikke så godt kjent, fast prosedyren ute, så derfor betoner jeg den ekstra. Det sånn at pasienten ikke kan ta seg mot her, eller her, så må den lege som har fått meldingen om at pasienten skal flytte, bør flytte, og som enig i det, ta ansvar for å kontrollere alle plasser, for å se om pasienten kan få en plass. Det vil si at du på lägen på sängeposten ska inte stå sån utan sån ett nummer. Och så är det då den lägen som ska ordna platsen. Så säger också proceduren att lägen må ha respekt för att skriva journalnotat. Så ikke sånn, utan sånn. Og det har jeg opplevd flere ganger. Der er jeg selv en av bovarna til å slarve med å skrive notat. Men det sånn at vi gjør tilsyn, og generelt gjør du tilsyn, så må vi skrive notat. For det må være spårbart hva som har skjedd. Men også om du gjør avslag, om du mener at denne pasienten hører ikke hjemme på et høyere behandlingsnivå, så må det skrives et notat. Ibland så upplever jag att det här med att intensiv är fullt är ungefär lika vanligt som den meningen på min mobil. Och faktiskt så här har vi en procedur för det år. Och den har vi haft länge, men den är inkorporerad i denna nya procedur. Och den går ut på att intensiven eller MIA eller ja, dessa intermediärplatser och intensiv ska inkalla mer personell. Och jag upplever nästan att jag tror vi har en person ansatt som varje dag håller på att ringa in och pröva att inkalla mer personell. Så det är inte så att vi säger till er att nej, nu är det fullt, lycka till. Utan vi gör vårt bästa för att ordna den här platsen. Och det här är upp på ledelsenivå.
och melda ifrån så att de kan jobba med det. Så diskuteras det då på ledelsenivå och bakvaktnivå om det finns möjlighet att låna plats på hjärtuppvakningen eller neurokirurgisk övervakning, självföljligt i samråd med de bakvakterna på de platserna för att kunna ha en buffert till fler. Vi har också gjort så att vi har överfört patienter till andra sjukhus, Tromsö-patienter med pårörande här, inte alltid så populärt, men att är det någon som inte tränger universitets sjukhusfunktion att vi prövar att flytta dem. Och så sista, någon som vi måste ty till ibland, det är helt enkelt att stänga en operationsstua. Och så ha intensiv behandlingen där, och det finns en egen procedur för det. Är det något mer vi ska lägga till, Christian, när det gäller det? Med den proceduren? Ja. Vad ser vi i spörsmålet? Så vad kommer ske i framtiden? Jo, vi kommer ju få en elektronisk journal. Någon av er har hört det i 5-6 år. Kanske det kommer om ett år, kanske det kommer om 5 år, men den kommer. Och då blir det mycket enklare att jobba med och sätta in vitalparametrar. Och då tror jag inte det stoppar vid 5 vitalparametrar, utan jag tror att då har vi möjlighet att ta in ålder och labbdata och sånt som ska göra oss mer varse. Till exempel så kommer hematologen och neutropeni, neutropena patienter vara extra upp som man kunde lägga in nyremedicin och hyperkalemi och så att det gick att stoppa där. Och så är det då en utfordring till er och era avdelningar och kanske ledarna här, är att jag tror att det hade varit väldigt nyttigt att analysera de hjärtestanser som pågår på sängepost. Inte att de har skett och det är briefing, det är också viktigt, men vad skedde timmarna dagen för att vi ska kunna lära av det? Och det kan göras från, det kan ju vara en annan avdelning som kvalitetsavdelning som gör den analysen, och det kan istället för att det presenteras på den egna avdelningen så har man det på onsdagsmöten 2 gånger om året. Men det blir det här med att Och det här är tagit från den väldigt goda artikeln om medicinsk skada. Det är det här med att göra, se om det finns möjlighet till förbättring och göra att det då blir färre genom att prata om det och analysera situationer. Så målet med tilt och procedurer, det är egentligen att det inte ska vara så läge- och sjukepleieravhängig och advokatavhängig, utan att vi ska kunna ha någon standardiserat att stå på. Tack.